är jätteblåsigt idag. Så blev jag och Simon intervjuade till ett magasin om vad det innebär att starta eget och bygga någonting från grunden och sådär. Man pratar mycket om entreprenörskap och ska jag vara helt ärlig så jag har aldrig direkt kollat upp vad exakt liksom betecknar en entreprenör. Okej, så en entreprenör enligt Wikipedia är alltså någon som är driven och jobbar hårt för framgång. Och jag vet inte, jag har aldrig sett mig själv som en sån här entreprenör. Men jag gillar ändå så här att hela tiden ha en massa så här projekt på gång. Jag har alltid så här idéer om vad jag vill hitta på. Och det är sällan som jag liksom inte så här har någonting på gång. Så jag tänkte därför berätta lite grann om så här de projekten som jag har på gång nu. Alltså Helsingborg Marathon, där är det ju alltid, där har vi alltid en massa projekt på gång. Det närmaste nu, det är ju såhär, det är Talk and Run, vår nya såhär träningskonvent. Som nu är den 9 april. Men sen är det ju såhär, det är Helsingborg Marathon, vi har vår löpargrupp och så vidare. Så där är det ju alltid fullt ös. Men jag tänkte lite mer på det såhär privata planet. Och vloggen är ju en sån grej som jag kände att jag bara, ah, men jag tyckte det var en rolig grej, jag tänkte jag testar och sen så får vi se var det slutar. Och just nu tycker jag det är superroligt, så den känns som att jag kommer fortsätta med. Sen är det den här lekplatsgrejen som jag pratade om i förra avsnittet. Men en annan grej som jag inte har berättat om, det var en idé som dök upp efter att jag hade sprungit Hamburg Marathon förra året. För då sprang jag ju så här under 3 timmar precis. Då började jag så här fundera. Jag undrar hur den här tiden står sig liksom rent. Ja, men i Sverige eller i Norden. Och då menar inte jag så här, jag vet ju att folk springer i morgon mycket, mycket snabbare så. Men frågan är hur många det är som springer den barfota snabbare. Jag menar, det finns ju olympiska guldmedaljörer som har sprungit liksom snabbare såklart. Men jag tänker så här, i Sverige, Norden och kanske till och med i förlängningen Europa. Jag undrar hur väl den tiden står sig. Så den idén växte då och till slut så blev det så här, men man kanske skulle titta på vad det finns för register eller för liksom noteringar av barfotalöpning. Så jag kontaktade Svenska Friidrottsförbundet, jag pratade med människor som är så här väldigt intresserade av statistik och ingen så här hade något så här register över barfotalöpning. Inga så här längre distanser, alltså typ som 10 km eller 21, alltså en halvmara eller då ett maraton. Så då tänkte jag så här, det här måste man ju kolla vidare på. Så nu har jag då dragit igång en webbsida som jag kallar för topofbarefoot.com. Och där tänkte jag att man ska liksom försöka få folk som springer barfota eller springer i sandaler att registrera sina tider. Så man skapar ett så här inofficiellt register över olika tider på olika distanser. Så det är faktiskt något som jag kommer att be alla jag känner om hjälp. Om det är så att man känner någon, eller om man själv springer barfota eller springer i sandaler, så hade jag varit supertacksam om man ville så här gå in på topofbarefoot.com och så här registrera sina tider där. Nu ska jag iväg och luncha med Johanna. Ja, det är en bra dag idag. Fem över skulle vi ses på Espresso House. Kommer nu snart.
Johanna ska åka till Kina om 2 veckor, så hon måste ta så här foto till visum. Jag kände inte vara med på den sista. Jag är lite inne på att kunna göra så här egen ingefärsshot och så här fruktjuicer. Så jag tänkte att jag ska dra och köpa en sån här juicecentrifug.